Välkomna till en ny vlogg! Det är fredag idag och klockan är så mycket som 6:50. Jättekonstigt kanske att jag börjar en video vid den här tiden. Men nej, det är för att den här videon ska bli en helgvlogg tänkte jag. Vi ska få det med mig både lördag, söndag och nu fredag kväll. Jag har faktiskt inte så mycket planerat så vi får se vad som händer. Jag ska repa så jag måste till skolan både lördag och söndag. Så det blir inte jättemycket helg till mig kanske. Men jag ska försöka hitta på någonting. Vi får se lite. Nu har jag precis tagit en dusch. Jag har precis lagat middag. Jag åt hemgjord pizza idag. Jag har precis diskat allting. Och ska sätta mig i soffan här nu. Handboll är på tvn. Sverige spelar mot Polen. 15-7 står det nu. Och det andra halvlek har precis startat. Så jag ska titta på det, sen så ska jag titta på Talang vid 8 och så får vi se vad jag kollar lite på sen. Men det blir en hemma och mysig kväll helt enkelt. Det har varit en lång eller främst trött vecka. Jag har varit väldigt trött varje dag så att idag blir det en hemmakväll och sen får vi se helt enkelt vad som händer imorgon. Men jag har som sagt varit i skolan idag och varit i skolan hela veckan precis som vanligt. Med lite extra trötthet i kroppen bara. Men det är vecka 2 så det är väl inte konstigt. Men nu ska jag däcka i soffan här och titta på andra halvleken här av handbollen. Och sen om en timme ungefär blir det Talang. Jag har precis varit i skolan och repat och direkt efter det så gick jag till Coop och veckohandlade. Så jag tänkte faktiskt visa lite vad jag har köpt. Hur en vanlig veckohandling för mig kan se ut. Då ska vi se här. Bananer. Alltid viktigt, det går alltid åt här hemma. Jag äter alltid banan mellan klass och även ibland till frukost eller sådär, men jättebra mellanmål. Köpte också champinjoner på lösvikt för att jag behöver det till en middag jag ska laga imorgon. Mascarponeost också till middag imorgon. Kvarg, frukost. Jag köpte lite skinka, det är också till frukost. Sen köpte jag sån här äppeljuice och det är för att jag gör min egna müsli och i den så ska det vara sån här, så jag ska laga en ny sats med müsli helt enkelt. Så jag behövde en sån.
Jag köpte även 3 stycken risifrutti för det var extra pris på det. Tomater också, väldigt viktigt i min kyl, har alltid tomater hemma. Älskar att äta tomater bara sådär i mat, sallad, tacos. Bra med tomater helt enkelt. Grädde, också ska ha till matlagning. Saffran, 2 stycken för att jag ska göra saffranspasta ikväll. Så att då behövde jag saffran. Och sist men inte minst, choklad. För jag älskar choklad. Och för er som säger att apelsinkrikant är äckligt, ni kan gå och lägga er. För det här är den bästa chokladen i hela mitt liv. Ja, det var det jag handlade helt enkelt. Sen var jag faktiskt inne på bageriet precis som ligger också bredvid. Och köpte mig en liten lördagssemla. För att jag var väldigt sugen på det och jag tycker att jag är värdig idag. Jag brukar köpa typ lite mjölk och crème fraîche och sådana där grejer också. Men, och juice och sånt. Men det har jag hemma så att jag behövde inte fylla på det. Så att det är perfekt. Så nu ska jag bara ställa in det här i kylen och sen ska jag sätta igång lite kaffe och äta min semla tänkte jag. Sen får vi se vad som händer efter det. Nu ska jag, nu blir det att rensa, eller inte rensa utan sortera upp frysen och så ska jag ta hand om min tvätt som ligger inne i badrummet. Nej men alltså wow, alltså jag har precis ätit middag och klockan är 6:20 och alltså det här var så gott. Det här var så gott. Jag har aldrig antingen lagat den här pastan förut eller så, jag har smakat den en gång på restaurang men det var bara mamma beställde den då och pappa. Och då smakade jag bara typ 2 pastabitar utav dem. Men alltså det här var så gott. Alltså jag rekommenderar varenda liten människa att laga den här saffranopastan. Jag fick receptet ur Sensi-boken. Eller den här Emilio och Åsa Ingrossos recept- och matlagningsbok. Där i stod det receptet. Men om ni googlar på saffranspasta så borde ju det också komma upp. Men alltså det här var så gott. Jag är faktiskt i chock hur gott det var. Och så fick jag ett litet glas rödvin till, för det är ju ändå vinets dag idag, så då får man ju passa på. Jag var på Systemet igår och köpte en sån här liten flaska, vilket jag tyckte var perfekt. För att då behöver man ju inte antingen dricka för mycket av den stora, eller behöver man inte slösa och hälla ut. Så att det var perfekt. Så nu sitter jag här och tittar på lite YouTube. Jag tittar just nu på Helene Torsgården faktiskt, för att allt det som jag brukar titta på är, har jag redan sett. Så att jag kollar lite där. Har precis ätit. Mer än så kommer det inte riktigt hända idag. Klockan är som sagt 6:20. Och jag ska bara sätta mig i soffan och kolla på serier ikväll. Jag kollade med Elin om hon ville komma hit på middag. Men hon var faktiskt sjuk. Så att... det är ju sådana tider som man kan inte alltid förvänta sig att folk kan. Men jag ska ju repa imorgon igen så att, och jag ska åka till skolan så att det blir skönt att ha en hemmakväll också. Det är ju också bara 2 helger till efter den här. Sen åker jag hem igen till E-Town. Vilket ska bli skönt. Det var ju nyss, jag var ju nyss hemma men jag gör inte så mycket just nu på helgerna. Och det blir ganska långtråkigt att... bara gå hemma och vänta typ att skolan ska börja igen. Och sen när väl skolan
eller veckodagarna är, då längtar man mycket till helgen. Så att, ja. Men, nu ska jag i alla fall dricka lite vin här, kolla på lite YouTube. Sen blir det nog att göra matlådor, för alltså wow vad mycket mat jag fick över. Jag ska visa här. Jag gjorde så mycket mat så att det här kommer jag få äta hela veckan. Och jag klagar inte eftersom att det var så gott. Nu hoppas vi bara att det blir gott och värme också. Men det tror jag nog. Så jag ska göra lite matlådor sen. Jag ska diska stekpannan. Och chilla och lite sådär. Sen så blir det serier ikväll. Jag köpte ju choklad då, så att det blir nog den ikväll också. God morgon! Det är söndag och jag står i köket just nu. Har precis lastat in en plåt med müsli i ugnen för att det är slut på müsli. Som jag berättade igår så köpte jag såna här äppelkoncentrat för att kunna laga müsli. Så det är precis vad jag gör nu. Jag ska också fixa lite picklad rödlök, för det är också slut i kylen. Och jag älskar picklad rödlök, så det är precis vad jag ska göra nu. Och ungefär om en timme så ska jag röra mig mot skolan för att jag ska repa idag igen. Klockan är 10:50. Och jag har inte gjort jättemycket idag förutom att typ tog en sovmorgon, har ätit frukost, druckit kaffe, fortsatt med mitt pussel lite, hängt ner mina kläder från tvättlinan som jag tvättade igår och även lagt in en ny maskin med tvätt. Så det är det jag har gjort, och så har jag pratat med mamma ganska länge. Det är det jag har gjort, men nu så ska jag fixa lite picklad rödlök och sen chillar vi nog lite innan det bär av till skolan. Men välkommen till min söndag. Klockan är 4:50 och jag har faktiskt bara fika lite för att jag bakade i torsdag, så hade en liten kaka kvar. Så att jag har ätit upp den nu och kollat på lite YouTube. Men nu behöver jag ta tag i mitt liv och min kväll här. Jag behöver både duscha, både tvätta håret och allting. Jag vill lägga en ansiktsmask. Jag måste laga mat. Jag måste hänga upp tvätten som jag tvättade innan jag åkte. Jag behöver göra matlådor och that's it va. Klockan är som sagt redan 25, så att den är redan är ganska mycket redan, så att jag ska ta tag i mitt liv nu och fixa det här så att jag sen kan bara laga mat och sen sätta mig antingen i soffan och titta på serier eller pussla lite och kolla på serier samtidigt, för att jag har fastnat i mitt pussel här nu igen. Jag vill verkligen bli klar så att det kan försvinna från mitt golv. Men det blir nog duschen först, tror jag. För att jag måste tvätta det här håret. Gud, jag inser att ni har typ bara sett mig hänga tvätt i helgen. Vad bra! Jag vill också bara tillägga att det här är liksom kläder som jag bara har använt i veckan. Allt det som jag har tvättat i helgen. Så att ni förstår ju hur mycket kläder det går ut. Det går åt när man går en dansutbildning. Thank you.
strax efter 10 nu och jag tänkte bara flika in och avsluta den här vloggen och videon här för att jag ska bara gå in och borsta tänderna nu och sen gå och lägga mig och försöka få upp den här videon. För att det är skola imorgon igen och då brukar jag alltid gå och lägga mig runt 22 för att jobba över många timmars sömn för att orka. Och imorgon klockan 9:00 börjar jag igen med fys. Och det är inget litet fyspass jag kommer med om, utan det är ganska tufft. Så att jag behöver alla timmar jag kan få till sömns. Så att, men jag tänkte bara som sagt flika in här och avsluta den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Jag hoppas att ni tycker att det är kul att följa med mig så här i videoform. Och hoppas att ni ser fram emot fler videos framöver. I alla fall, tack snälla för att ni kollade och ha en jättefin vecka. Hej då!